Ja, var det något mer? Rollatorn. Jag brukar få med mig den när jag har åkt färdtjänst. Förlåt, mitt fel. No shit. Är det något fel på oss? Menar du? Jag gav upp mina drömmar om att jobba med musik och nu tvingas du köra taxi. Nu får vi se om vi ses sen någon. Jag mår mycket bättre när jag är singel. Dessutom kan inte alla ha samma tur som du med perfekt unge och snygg man. Och... Nej. Du känner inte igen mig, va? Ja, men vi var ju... Jag hade tänkt leta upp dig, men jag var för feg. Do you miss me? Oh god, too much. Jag väntade väl på att den rätta skulle dyka upp och sen dök hon inte upp. Mujer igen. Vad betyder det? Det betyder ung karl, ungefär. Thomas? Hej, det är ditt ex. Eller, det är... Äntligen! Nu sitter jag här på Heartbreak Hotel. Spelar med Lonely Hearts varje kväll. Vi var en på miljonen. Är du lycklig? Ibland. Det då? Just nu är jag. Vi lät radion spala på.